Nordic Harvests bevakning under Computex 2014 presenteras av NetOnNet och Corsair. Mycket LED-belysning här hos Corsair, inte helt oväntat när man då har presenterat sin nya RGB-familj. Vi har ju sett de här produkterna tidigare redan på CES, men nu är de officiellt lanserade. Det är alltså tangentbord och möss med en jäkla massa LED-belysning. Vi har här tre nya modeller, två tangentbord, en mus. Börjar vi på tangentborden så har vi K70 RGB, som namnet avslöjar, baserat på den tidigare mekaniska modellen K70. Det man har gjort är att man har tryckt in en LED-diod under varje enskild knapp. Man har även sett till så att varje knapp är programmeringsbar. Du kan alltså lägga in ditt eget makro eller din egen funktion på alla knappar här i Corsairs mjukvara. Där du då även kan styra den här belysningen med olika funktioner. Som ni ser här så pulserar det här på olika sätt. Och det är någonting du själv kan programmera egentligen helt fritt med olika färger. Den här modellen kommer att dyka upp i juli. Då med röda brytare. $169.99. Alltså runt 1500 spänn skulle vi tippa på. I augusti kommer en ny modell med blåa eller bruna brytare och samma pris då givetvis. Då går även att spara olika profiler då för de här LED-belysningarna och även makroknapparna. Det som skiljer då om vi går över till storebrorsan, det är ju först det fysiska. Vi har 18 stycken G-knappar här så du kan programmera lite nya funktioner och ha lite extra knappar. Du kommer givetvis kunna programmera alla knapparnas LED-belysning och deras funktionalitet i övrigt också med Corsairs mjukvara. Tittar vi på pris, då pratar vi lite högre prislapp för den här K95-modellen. $189.99, så runt 1500-1600 spänn kanske. Och då har vi även en funktionalitet att vi kan lagra tre sådana här LED-profiler i själva tangentbordet i den integrerade minnet på tangentbordet. Så att det är då de två tangentborden som dyker upp här och den tredje produkten i RGB-familjen är den här musen M65 RGB som namnet avslöjar baserad på M65-an. Skillnaden är då att man har tryckt in tre olika LED-zoner här. En bak, en mitten och en fram till. Och de går att ställa helt individuellt vilken färg man än vill. Och i övrigt har man även flyttat den här sniper-knappen lite. Något som tydligen var en ändring som helt enkelt tidigare användare ville få till. Prislappen ska vara densamma som för nuvarande M65. $69.99, så runt 500-600 kronor kanske. Och den här musen ska också dyka upp då i augusti månad. Så att det här är ju alltså Corsairs nya RGB-familj. Väldigt mycket LED-belysning och är det någonting man kan kalla som smarta möss eller smarta tangentbord så är väl faktiskt Corsairs RGB-familj det närmaste vi kommer idag.